Kom nu. Hola. Hej. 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 Ja, vi får se. Nu är det nära i alla fall. Det är inte många dagar. 5 dagar. 5 dagar, ja. Till 1 januari så får vi väl se när det kommer. De brukar säga första gången tar det sig en sida till dagar. Vi får se, jag har haft lite svårt att sova nu. Jag har så lite ont och sådär. Så kanske eller kanske inte, vi får se.